Jag ska gå igenom tre typer av andningar. Vi har en andning som ökar chi-flödet. Chi är alltså den universella livskraften. Det är också syret. I Indien kallar vi det prana. Här kallar vi det Gud. Det finns väldigt många olika ord för det vackra, för det stora och för det som gör att vi faktiskt lever. Så vi kallar det för syre. Qi. Syrets qi behöver ventileras genom din andning. Och vi har tre typer av andningar. Jag hörde en gång en yogainstruktör, en yogalärare, som kallade det kaffeandningen, whiskyandningen och jag tror det var den vanliga dagliga andningen. Det betyder att vi har en andning som ska öka qi. Få qi på slag. Och det behöver vi ett par gånger om dagen. Och sen har vi en andning som ska hjälpa oss att lugna ner flödet i kroppen. När vi är för rusiga och stressade. Och den ska alltså komma ner i puls. Kroppen kommer ner i puls. Qi blir mer tillgängligt för hela kroppen. Oftast känner vi en slags tyngd i kroppen. Och kan slappna av. Och vi har den normala, vanliga, dagliga andningen som är mer en jämn andning. Okej? Okay. Så vi börjar med den jämna andningen. Vi kan säga att den är ungefär 4-5 sekunder in och 4-5 sekunder ut. Det vill säga att den är ungefär samma, lika lång. Så jag andas in, jag demonstrerar, andas in. Blir som en ganska blir en lugn kropp, men den är inte trött. Den är inte överpigg, men den blir jag får också en viss koncentrationsförmåga här. Skön andning är det. Sen har vi påslaget av qi, ökningen av qi. Och i viss yoga till exempel kallas det också för eldandning. Vad vi gör är att vi bara fokuserar oss på utandningen. Jag andas ut genom munnen för att det är lättare att andas ut genom munnen kraftigt. Det är lite svårare än näsan. Andas ut genom munnen. Vad som händer här nere i magen är att jag pressar in magmusklerna. Jag får ett litet tryck här nere, helt enkelt. Och igen. Kan alltså öka det här. När ni har gjort det här ett par gånger, ibland väldigt ofta, då börjar vi använda näsan. Ja, då blir det ett jättepåslag av qi. Så att ni måste också vara försiktiga. Vi måste vara försiktiga. För vi behöver inte ha det här Duracell-batteriet. Det är det vi inte vill komma ifrån. Nej, det är det vi vill komma ifrån. Vi vill ha ett påslag av qi, men inte sticka iväg. Okej? Jag hör att jag andas in, men min koncentrationsförmåga och min pondus är utandningen. Okej? Okay? Nu kände jag att hade jag fortsatt nu så hade jag blivit ett Duracell-batteri. För att jag hade redan så himla mycket qi i kroppen. Så det handlar om någon slags balans här också. Den är skön att göra när man ska in på ett möte. Man ska träffa någon som man är lite nervös över. Man har någonting att prestera, någon slags koncentrationsförmåga behövs. Då är den super. Och kom ihåg då, lite humoristiskt, att tar vi i den så blir det
Liksom överslag. Jag tappar oftast ord då. Jag pratar svammel. Jag gör saker och ting alldeles för fort. Så jag tappar noggrannheten. Så det är också en balansövning i hur mycket tid behöver jag. Det lär ni er. Vi tar en dag i taget. Två övningar har vi gjort. Den tredje andningen. Det är alltså viskandningen. Långsam andningen. Det är för att komma ner. För att känna tröttheten i kroppen. Och vad vi gör då. Det är att andas ut längre än inandningen. Så jag bryr mig inte så jättemycket om inandningen. Jag andas in. Igen tycker jag det är skönt med magen. Eller vad säger, med munnen. Naturligtvis trycker med magen också. Så utandningen är i munnen. Var gärna med nu när jag gör den här. Andas in lite grann och andas ut. Jag brukar forma munnen lite som en O. Så den inte är i äpplen. Stäng till den lite. Och vill vi ha ett jämnt flöde här, vilket vi vill, ju mer du har gjort den här övningen eller gör den här övningen, så kommer du förstå att få en jämn utandning betyder att du trycker jämnt in med magen. Så om jag, då blir andningen. Om jag trycker jämnt in, då blir utandningen. Okej? Och det är för att få en lugn kropp. Nu blir jag liksom trött. Tappade till och med bort mig lite där för att jag är så trött. Den är jätteskön, väldigt effektiv att göra när vi ska sova. Och då kommer jag ihåg, det är bara utandning. Andas ut. Länge och längre och längre. Och längre. Okej? Och så blir vi trötta. Och kroppen blir tung. Det är en skön känsla. Har ni för mycket oro, skräck, för mycket fysisk trauma i kroppen, så kan vi naturligtvis behöva vara försiktiga med att komma ner för djupt. För kommer vi ner för djupt, då börjar kroppen automatiskt att släppa minnen i musklerna. Och då behöver vi vara försiktiga. Så vi gör utandningen, när ni vill göra den längre, till exempel för att sova bättre, så behöver vi ha en trygghet när vi gör det. Ett lugnt rum, stilla rum. Vet att vi kan sova ut. Snälla människor. Ingen yttre påverkan på oss. Lugnt och fint. Så var försiktiga med den. Och jag gör den bara lite grann. Jag gör den när jag kissar. Jag gör alla mina andningsövningar när jag kissar. För jag vet att jag alltid kissar. Ett par gånger varje dag. Väldigt ofta ibland. Så jag får alltid plats med mina övningar. Så jag plockar in det i någonting jag redan gör. Okej? Okay? Bepröva de här tre funktionerna och försök att förstå reaktionerna, vad som händer i kroppen. Försök att följa, skriv upp, anteckna så att ni hänger med vad som händer. Kan gå tillbaka och minnas. Och får ni en yrsel till exempel i huvudet, så har ni ett behov av att göra de här övningarna mer. Kom ihåg det, det är inte bara att dra tillbaka då, utan det är också fortsätt lite till. Blir ni alldeles för yriga och till och med har lätt att svimma, ta det försiktigt med andningen. Men jag vet genom alla dessa åren, och det finns så fantastiskt mycket människor över jorden som jobbar med andning just nu. Så att det finns hjälp, det finns bra andningsterapeuter, och det finns bra yogaterapiskisser. Det finns massvis med information om andning. Så var lite uppmärksam på din andning. Gå igenom den. Anteckna den. När går den upp i varv? Håll lite koll på din andning och sen ta hjälp. Okej, lycka till. Tre andningar, kom ihåg. Öka chi, normalt chi, vardags chi, avslappnad chi.
Lycka till.